Marie brinner för högre medvetenhet, autenticitet, helhet och hållbarhet. Källan till företags lönsamhet ligger i energinivån hos dess medarbetare, det vill säga personal, distributörer, egenföretagare, och hur individen själv håller sin egen energi på hög nivå. Framförallt har Marie visat att kvinnligt ledarskap, det leder till framgång. Varsågod Marie. Kommer att dö, men så är det inte för mig. Ledarskap, hörni. Alltså, grattis till er allihopa. Ni är i världens bästa bransch. Ni är i framtiden redan nu. Därför att ni jobbar fritt. Det som människor längtar allra mest efter när jag är ute i företag, det är frihet. Och ni har den. Framgång betyder gå framåt. När man går framåt, när man ger sig ut på gator och torg, det vet ju ni alla, så hittar ni rekryter överallt. Och jag känner några av er och vet hur ni är. Ledarskap betyder ledarskapandet. Led skapandet av ditt liv. Ta makten över dig själv och bestäm vad du vill ha, vad du vill göra, på vilket sätt du vill göra det. Du har allt i din hand. Allt börjar och slutar med oss själva. Allt. Och jag är så glad och tacksam att få det här priset. Jag upptäckte något äldre att herregud, jag är ju superentreprenör. Jag ska ju inte vara anställd. Jag ska ju vara fri, precis som er här. Så nu driver jag 4 företag i 2 länder och jag bara älskar det. Och jag vill bara önska er alla jättelycka till och tack för att jag har fått vara en del av den här branschen. Den har inspirerat mig enormt mycket. Det handlar om drömmar. Catch them, folks! En fantastisk person som pratar just om autentiskt ledarskap. Och det är något